Det är någonting i alla fall. Nu kan vi gå till lite kraftigare lampor, sådana som jag brukar använda när man är ute i skogen framförallt. Den här sitter just i sitt sheath, som jag också har införskaffat. Ett riktigt kraftigt, schysst sådant och rejält gjort. Och det är inte Kondura. Vi har en skinnögla för bältet som även är förstärkt med någon typ av plast på insidan. Tryckknapp. Det här är lampa från Philips. Innehåller också en enda LED-lampa som sitter invändigt. Den här heter X1. Jag vet att den säljs under något annat namn nu för tiden och finns lite överallt. Och blir det en ganska populär lampa. Philips är den där i alla fall. Kroppen gjorde flygplansaluminium och en taktisk sån här switch. Normalt känner ni igen att man vrider upp och ner för att sätta på lampor. Här uppe har ni en klassisk avtryckarknapp. Slå av och på. Det här är en av mina favoritlampor, en av mina bättre som faktiskt presterar väldigt bra. Kan vi ta fram multitången redan fram. Visa lite grann hur bra den belyser. Och det är också rätt nya batterier i. Kan vi kolla väggen igen. Så ser ni ljuskäglan. Den här är faktiskt riktigt jäkla stark. Det är bara en enda liten LED. Men jag tycker att den är brutalt stark faktiskt. Den sitter en riktigt jäkla bra reflektor i den. Den är byggd rejält. Den här tror jag tål ordentligt. Ni ser att den är lite rugged säkerligen. Det har släppt lite grann i den här coatingen lite här och lite där. Men den är rejält gjord helt i flygplansaluminium. Botten skruvas av. Och i sitter en kassett. Återigen. Tre stycken AAA. Och även här är utav en billigare sort. Battery Heavy Duty heter de bara. Så det är väl någon Kanjin Gondia som har gjort dem någonstans i någon by där. Men det är också bara för att visa lite grann. Normalt ska man ha lite superbatterier. Och så vill jag påpeka att det här är inte på något hån mot det asiatiska folkslaget på något sätt. Men jag vill poängtera att det är ett par billiga batterier. Åter till det. Återigen, jag använder samma batteri. Här ser ni också även en ganska grov O-ring som sitter på insidan av gängen här. Hej och filtrat. Här ser ni en ganska grov O-gäng. Om den inte syns kan man alltid använda lampa. Där sitter den. Ganska kraftig O-ring. Även överdelen. Hej och där kom kassetten ut. Även överdelen går att skruva lös om det så att den här ledkretsen skulle behöva bytas ut. En liten kassett, sväljer tre stycken AAA-batterier. Det är saker som jag inte har gått igenom lite grann här som är viktiga också att tänka på när det gäller lampor. Det är hur länge de går på en batteriuppladdning. Och det är lite skillnad faktiskt. Tempo här, rulla tillbaka bandet. Tempo här har jag faktiskt inte rakt upp och ner i huvudet faktiskt. Jag ska vara ärlig och säga det. Jag har inte riktigt deras brinntid här. Men för 17 så har jag ju faktiskt det. Så om ni tittar på den igen här så återkommer jag på 2 sekunder. Så kan ni få exakt brinntid på lampjäkeln. Vi har ju faktiskt den här fantastiska Gerber-katalogen som man ger ut varje år. Fend for yourself. Och jag ska fuska lite grann så ni ska få lite fakta. För de har en hel del lampor i sitt sortiment. Här kan ni titta på lite grann av vad som finns att erbjuda deras lampsortiment. Vi ska se vad det står för fakta för min tempo här. Sida 59 har vi fakta om den. Då ska vi se här. Drifttid 4 timmar på ett AAA. Det är precis lika lite som för den här Atmosen. Så det är ingenting att hurra för. Men det är ju när vi kontinuerligt användande. Normalt använder du lampa kanske i 30 sekunder om ens det. Så att ofta sträcker de ju längre. 4 timmar låter lite men. Den här däremot har ju ett starkare läge. Det här röda läget. Fasta och blinkande. Om jag inte minns helt fel så gav den här 10 timmars batteritid på 3 uppsättningar av batterier. Med reservation för att jag kan ha fel. Men jag har för mig att det var 10 timmar den fick ut. Som sagt, med reservation att jag kan ha fel. Men jag har använt den otroligt mycket faktiskt. Jag har bara bytt batterier en enda gång. Så att oavsett så räcker den faktiskt jäkligt länge. Nu kan vi gå in på en annan LED-lampa som också är för lite
mera utomhusbruk, kanske skogsbruk. Vi kan ju få undan den här katalogen. Come again. En gång till. Batteritiden. Ja. Hon är duktig här, min kameraman, som försöker ge mig, för det är så vimsig ibland att jag glömmer bort. Batteritiden naturligtvis på den här Philips X1:an. Det har jag inte heller så extrem koll på. Det som är så bra med LED, det är oftast att de lyser oftast, beroende på hur dyra kretsar som sitter i dem, så är det ofta som att de lyser inte mindre och mindre och mindre och mindre, utan de lyser superstarkt och helt plötsligt pang så är de döda. Batteritiden på det här, det är den bästa lampan jag har i alla fall. Den här, jag kan inte heller säga 100%, det är jättedåligt. Men det här är ju heller ingen typ av review, för då brukar jag vara lite noggrannare med att ha all data. Men det kan ni kolla upp. Den här vet jag saluförs på Jula för bara 400 kronor. Så det kan ni faktiskt bara logga in och kolla, så kan ni få lite fakta på den. Lite jobb får ni göra själva faktiskt. Just det. Men det är en förbannat fin lampa. Bara det här hölstret kostade hälften av vad lampan gjorde. Men det är en helt perfect fit som ni ser. Ingick inte i lampköpet. Sen ifall ni vill vara lite gnidna, eller om ni har dålig ekonomi, så finns det faktiskt andra alternativ som faktiskt ger mycket ljus för väldigt lite pengar. Och en sån lampa har vi här. Den här har inget namn förutom Claes Olsson. Säger allt. Tummen upp, kom från sambon. Det här är ett litet set som såldes ihop med en pannlampa, modell CRAP. Om ni tänker efter en gång till vad det betyder, så vet ni vad det är. Men den här lampan, själva lampan var bra. Pannlampan var som sagt riktigt jävla skit. Den höll ungefär i 3,5 minut, 4 cirka, innan den pajade. Den här innehåller 12 ledlampor. Till skillnad från min Philips som innehåller en ledlampa. Ljuset i den här är ganska bra. Det är absolut inte några superprestationer med tanke på hur många lampor som sitter i den. Men då får man komma ihåg att det är billiga ledlampor som sitter i den. Ljuset har vi här. Återigen ska vi ta någonting och belysa, så vi ser på ett ungefär vad den går för. Vi har också relativt nya batterier, så kan vi kolla mot väggen igen. Mot vit vägg, där har vi ljuskäglan som flyttar sig. Alltså, jag måste säga, den här har också en tryckknapp på sidan här som ni ser. Vilket en del kan föredra, det är lätt att komma åt. Jag tar ut Philipsen igen. Det är ganska lätt att råka komma åt den här avtryckarknappen. Det är som att den är fjäderbelastad och så är den igång. Och sen när den väl behöver den så är den död. Har den i ett sånt här fodral som jag har, så är inte det någon risk att det händer. Det finns inte en chans. Har den lösa packningen kan det hända. Så det kan vara positivt att ni har en tryckknapp. Innehåller också, ska jag fälla ihop den här innan det blir några skador här. Den här är också gjord i flygplansaluminium. O-ring i botten. O-ringen i det här fallet sitter på kroppen istället för på knoppen. Innehåller också en kassett. 3 stycken trippel av faktiskt modell bättre. Här har vi ett par Duracellare som är lite finare. Men kostar också desto mer. Den här lampan känns faktiskt väldigt gedigen, måste jag säga. Den känns ordentligt gjord. Det följde med något lite sånt här fjolsnöre som ska in i det här lilla hålet här. Syns det ens överhuvudtaget? Ja. Det har jag gjort med Amilla kvickt innan jag ens hade öppnat förpackningen och det är borta. Men den här lampan funkar bra. Sättet jag köpte kostade 59 riksdaler på Claes Olsson. Då var det den här lampan ihop med den här förbannade skitlampan, pannlampan där som följde med. Men bara den här ensam för 59 spänn tycker jag är värt priset. Klasses 59 kronor. Batteritiden på den här har jag inte heller faktiskt i huvudet. Det kan ni hitta på deras hemsida. Men mina erfarenheter säger mig att den här håller faktiskt ganska länge. Ja, det var det. Det var lite lampor. När vi ändå är inne på Claes Olsson, så tar vi något som är totalt tvärtom, men lite ändå samma. IKEA. Jag var ju där nu när jag var nere i Linköping och firade mig och min kvinna. Jag köpte mig den här rackaren. IKEA Fixa.
En kopia utav Black & Deckers populära skruvdragare med ett härligt orange litet band. Upp och ner. Jävlar vad tryck, vet du. Drag, vet du. Det som var så bra med den här, den kostar 89 riksdaler. Bekväm. Laddbar. Sätter in sladden där i röva. En liten röd lampa här som visar när den är klar. Följde med 8 stycken bits, blandat stjärnor, flata och så lite torkare. Och laddade naturligtvis. Det är 3,6 volts batteri. Den var otroligt stark för att vara en sån här billig liten grej. Om man jämför med att Black & Decker-varianterna ligger på några hundra till. 89 riksdaler, 200 varv per minut, fram och bak, sväljer standard bits. Ett hett tips bara för att. Nu lägger vi undan det. Vi pratade om luftvapen lite grann häromdagen. Att jag hade köpt tillbaka mitt underbara BSA Meteor. Och jag tänkte ta fram det och visa det. För jag gjorde lite vapenvård igår. Och även gjorde lite modifikationer. Jag har den här på bordet. Jag tänkte tvärvisa den lite kort. Det har inte så mycket, jättemycket med knivar här, men jag får dra ner där borta. Men en del av mina läsare är ändå intresserade, så att jag tänkte ändå visa hur det ser ut. Jag kan ta bara vika ner det. Här har vi då vapnet som det ser ut idag. Det är en BSA Meteor. Jag tror att den här heter MK4. Jag tror att det är en Mark 4 eller Mark 3. Den här är tillverkad någon gång i slutet på 90-talet, den här bössan. Den är gjort av BSA, British Super Air Guns, ett engelskt företag som har tillverkat luftvapen i en herrans massa år. Det är ett klassiskt luftgevär med ett ofantligt gott rykte. Det är ett gevär som ligger fantastiskt bra i handen. Det är väl balanserat, det lever länge, det har en lång livslängd. Det är lätt att underhålla, det är lätt att byta ut eventuella delar som går sönder. Vilket jag har fått göra genom åren. Jag har haft den här i min ägo under väldigt många år och gjorde mig av med den och ångrade mig något fruktansvärt, men jag är glad att jag har den tillbaka. Men vad jag har gjort är att jag har tagit bort min så kallade griptape. Den här digitala kamouflerade griptapen har tagit bort från hela receiverkroppen på luftgeväret. Jag har även satt på extra av den här digital kammon över kindstönet, kindstödet här bak på stocken. Det är helt enkelt att jag ska komma upp med kinden mer jämnt med mitt sikte då, så att säga, va. När jag trycker dit kinden på kolven. Ni jägare vet precis vad jag pratar om. Och här under så ser ni en liten mackapär som sitter med två fula svarta snören som inte har någonting med någonting att göra. Det är faktiskt en liten lilla bipod som jag har när jag skjuter på lång distans med tävlingsfjäder. Jag tänkte jag kan tvärvisa. Det här är faktiskt ett billigt alternativ till de som inte vill köpa såna här fräsiga, svindyra bipods som du köper för 800 kronor på jaktbutiker som du skruvar fast på dina vapen med. Tre feta aluminiumrör och sånt där larv. Jag tycker det är också lite overkill, i alla fall för ett luftvapen. Det här är gjort i plast. Jag ska lägga ner vapnet så länge. Vapnet är naturligtvis säkrat och inga kulor i loppet. Alltid hantera vapen säkert. Det är viktigt att komma ihåg. Så här ser det ut. Det är ganska simpel konstruktion. Gjorde någon typ av hårdplast. Hej och hå. Dela på sig här i mitten. Har en fjäder här uppe som ni ser. Så kan du ställa in hur tjock pipan är. Vad det gör helt enkelt. Tar ditt vapen, fäster då helt enkelt ditt stöd där du vill ha det. Jag väljer väl att sätta det här bara för enkelhetens skull. Där. Ska vi se om vi kan få någon typ av helhetsbild. Så där ser det ut, kan det se ut då när stödet sitter på, så att säga. Ja. Det här, ni som har haft BSA gevär vet att det här är förbannat välskjutna luftgevär. De går ju otroligt bra. De sköter om, de lever om flera generationer. Det här vapnet går väldigt, väldigt bra. Det är otroligt väldigt lätt skjutet. Och med det här lilla bipod-stativet som jag faktiskt lyckades finna. De här kan ni köpa för runt en hundring. Och det är ju ingenting när det kommer omkring. Så att med det här stödet och med den här förhöjda
kinstödet nu som jag har tejpat upp, så får man en förbannat smidig och skön skjutställning som ni ser. Kan sikta igenom genom riktmedlet, otroligt skönt och avslappnat. Jag börjar skjuta. Sen ser ni säkert att jag har tejpat varbygeln. Om ni inte vet vad det är, så är det den här ringen som går runt och avtrycker den här på vapnet. Vi kan vrida det lite grann. Så där, så ni ser lite bättre. Varbygeln sitter här på vapnet. Det är ringen som sitter runt om avtryckaren. Och avtryckaren, om ni inte vet vad det är, så är det då således den där. Där. Och för att visa lite grann så ska jag... Ett, ska jag ta bort... Ska jag bryta vapnet så att ni förstår att den är oladdad. Varför jag har valt att tejpa just varbygeln, det har vi en anledning. Det är att just innan jag skjuter... ni som är militärutbildade eller har någon form av vapenutbildning vet hur man handskas med ett vapen som är laddat, oavsett eller inte. Fingret lämnar aldrig... Eller fingret ligger aldrig på avtryckaren förrän det är dags att avfyra. Punkt, slut. Spelar ingen roll när. När jag skjuter, framförallt när jag ligger och skjuter på lång distans, på 50 eller lite mer beroende på. Så börjar jag naturligtvis alltid att ha fingret uppe på vapnet tills jag har hittat det mål jag vill ha. Eller den tavla jag skjuter på. Och innan då jag börjar att gå ner för att skjuta, så flyttar jag ner mitt finger och lägger det på varbygeln. Sen trycker jag mitt finger inåt som ni ser. Precis som amerikanska fotbollsspelare, så kanske det syns att min fingertopp blir jättevit nu när jag trycker här på varbygeln. Och det är helt enkelt för att precis innan skottillfället, jag andas in och andas ut. Och samtidigt som jag andas ut får jag ner fingret på avtryckaren. Och sakta kramar av. Genom att jag har tryckt fingret så här mot varbygeln, så har jag gjort min fingertopp lite känsligare i avtrycka fingret. Det är väl lite grann egna preferenser vad man själv vill och tycker och tänker. Jag testsköt den här bössan nu ganska nyligen på en skjutbana ihop med en auktoriserad skytteledare med tävlingsfjäder. För nu är det nämligen så att Sveriges luftvapenregler är väldigt unika. Vi är en av få länder i Sverige som har begränsningar på luftvapen på redan 10 joule, och det är 200 meter per sekund när det gäller vapen som har kaliber på 4,5 mm. Jag tycker det är ulöjligt. Men nu kommer det att bli ändringar på de här lagarna, eftersom att alla EU-länder ska följa samma lagar, och de flesta vapen som tillverkas, luftvapen tillverkas inom EU och är byggda att gå mycket snabbare och hårdare än vad det är tillåtet i Sverige. Vilket innebär att det här vapnet som jag håller i, den är byggd med en stor cylinder med en liten fjäder för att den ska följa svensk lag. Det kommer bli lagligt att få de här bussarna att gå snabbare i framtiden, vad jag har förstått, på grund av att det ska vara samma lagar genom hela EU. Jag testsköt den genom en kronograf med tävlingsfjäder. Det är en 20-25 joules fjäder, och jag snittade ungefär 330 meter per sekund med det här vapnet, vilket naturligtvis är otroligt bra för ett luftvapen. Med originalfjädern då naturligtvis, som jag använder normalt, eftersom att jag håller mig till lagens ramar, så gör den ganska precis 200 meter per sekund med en ofantligt god precision då, för att BSA är kända för att göra fantastiskt bra piper, så att den går väldigt väldigt bra. Så gäller man skytte, så är BSA Meteor ett luftgevär som jag varmt kan rekommendera. Och som jag sa tidigare, jag har satt på ett Walther ZF-optik, 4x32, billigt kikarskikte, det är nitrongasfyllt så att ingen imma, det är även skyddat mot stötar, rekylfritt så du kan sätta det på studsar och sådana saker också. Tyvärr är det en parallax på 10 meter, jaktkikarskikten har ju oftast en parallax på 100 eller mer när man jagar. Men jag kan varmt rekommendera kikarskiktet också om ni vill ha ett bra kikarskikte till ert luftvapen. Det ligger på runt en 500-lapp. Ja, det var inte mycket mer jag hade att erbjuda idag. Nu har jag kört en hel del idag. Och min underbara fru har varit på somnare bak i kameran.
Jag får tacka så hemskt mycket för att ni har följt knivbloggen Knife and Life. Jag hoppas att ni tar hand om er och varandra. Och nu kör vi den här amerikanska outlinen då, där jag sitter med bössan i hand och ser lite så här allmänt norrigt bonnig ut. Synd att jag inte har snus och sitter och hänger lite så här, lite snett ner nu bara. Men ta hand om er och varandra. Var rädd om er där ute. Kör försiktigt i halkan och kom ihåg, stay sharp.